Okej, vi ska spela lite skånsk bonarock och till det behöver vi er hjälp. Ni ska sjunga så här. Plocka sten och hacka rabor och plöja åtta tunnlandvall och så ska ni klappa händerna. Jag visar precis hur det går till så ni ska inte bli nervösa. Okej! Det där med jobba bunne, det löjer jag inte alltid bra. Och man bara får det och gå upp. Ja då ska man vara glad. Nu ska du höra hur vi tog på mig. Innan du sa hur mycket du vill ha. Kan ni klappa nu för sig? Locka stein och hacka rabo. Och plöja åtta tunnlar. Jönka 24 grejer. Tog och fora sugorna som går. Asså det är ju inte ditt fel. Men du vet hur det gick med palmerna. Och grisarpriset det gick ner. Du vi skriver samma summa. Så slipper du att höra mig. Nu ska vi sjunga och se på jag höra. Locka stein och hacka rabor. Ta man en gång till så jag allihopa med. Är ni med? Är ni med? Yeah.